Vi befinner oss vid Malmös farligaste järnvägsövergång. En järnvägsövergång som i många år oroat oxeborna. Har människor dött när de blivit påkörda av tåget? Vägen fram till järnvägsövergången är direkt livsfarlig att passera och framförallt under årets mörkare perioder. Bussar, bilar, cyklister och gångtrafikanter trycks samman på mycket liten yta. Vi sverigedemokrater tar trygghets- och säkerhetsfrågor på allvar och idag beslutade Tekniska nämnden på vårt initiativ att göra det mer säkert att både ta sig fram till järnvägsövergången och passera den. Ingen ska behöva riskera livet när man korsar en järnvägsövergång. Vårt förslag består av tre delar. Den första innebär att Malmö stad ska ta förnyad kontakt med Trafikverket för att säkerställa en säker övergång. Detta måste göras eftersom Trafikverket, det vill säga staten, har ansvaret för själva spårområdet. Den andra delen innebär att förvaltningen ska utreda fler säkra gångmöjligheter runt järnvägsövergången. Redan idag finns det en upptrampad stig vid sidan om säkerhetsstaketet som löper längs tågspåret. En stig som mycket väl både kan asfalteras och få ordentlig belysning. Den tredje delen och den mest konkreta är att förvaltningen ska anlägga en ny gångbana längs med Kristinebergsvägen i norr såväl som södergående riktning. Ingenting är klart förrän det är färdigt. Vi kommer självklart fortsätta bevaka och följa upp det här ärendet för att säkerställa att järnvägsövergången blir säker för alla. Det finns mycket att förbättra i Malmö. Och vi sverigedemokrater kommer fortsätta kämpa för Malmöborna.